Vi har prylarna som gör livet enkelt. Kevin, efter två tunga matcher uppe i Stockholm, vad har du att säga om matcherna? Det var inte tillräckligt bra. Vår egen spel mot Hammarby var okej, men vårt försvarsspel var långt ifrån den standard vi vill ha. Men nu är det viktigaste att vi tittar framåt. Och nu har vi två bra hemmamatcher, var det ska ha, den ska ha full fart och gas. Så det ska bli kul att få visa upp sig. Olsson får ändå den träffen i mål! Simon Olsson! Fortfarande obesegrade på Borås Arena här 2019. Hur mycket tar ni med i det? Ja, men det ska vara så. Det är vår hemmaplan, det här, så vi bestämmer. Och det gäller om att visa det. Precis när domaren sätter igång matchen, så det är bara ut och trycka på dem. Ja, men det ska bli kul att komma ut för egen hempublik och bara köra hårt. Vi ska ha dem tre poäng. Det betyder mycket för oss, så det är vinst som gäller. Det är det enda vi tänker på. Du som lagkapten, hur tar du med laget? Hur bär du fram laget i en sån här situation? Yeah. Men alltså det som är nu är att vi är på hemmaplan och vi har bra självförtroende här. Så det är bara ut och köra. Vi alla vet vilka uppgifter vi har. Så det är bara ut och köra. Alltså vi tar den här stimen med vi är ubesegrade på hemmaplan, den tar vi med oss. Så vi känner ett bra stöd och tryck. Så det är bara tre poäng som gäller för oss. Alejandro Portillo och Rasmus Alm, helt nya här i IF Elfsborg. Den sistnämnda kom ju faktiskt i torsdags här. Hur har de kommit in i gänget? Ja, men fort. Som alla andra nya också har gjort. Då är vi väldigt duktiga på att ta hand om nya spelare. Så de... Egentligen är det självklart dem du ska fråga, men som jag ser det, då de kommer den bra. Det ser ut som om att de trivs och pratar tillsammans med de andra killar också. Så det är vi väldigt duktiga på att hitta rätt direkt.